Välkommen Arash Sanari. Vi kom till Sverige vintern 1986. En del av min familjs strävan till integration döpte vi, lite med glimten i ögat, till Projekt Svensk. Det vi kanske la mest krut på, det var att bli lika hurtiga som svenskar. Vi lärde oss att packa ner löparskor tidsomtätt. Att åka norrut istället för söderut när vi väl hade 2 veckors semester. Att börja referera till 17 grader som lagom badtemperatur. Och att tvångskolla på lilla sportspegeln varje måndag. I denna hurtighetssträvan kom jag att testa på i princip alla sporter som fanns. Jag testade simning, isdans, skidor, ridning, pistolskytte, karate, judo, fotboll, hockey, badminton, pingis och tennis. Hälften blev jag yr av och den andra hälften var jag kanske för långsam för. Och när jag mitt under en pågående ishockeymatch blandar ihop hockeyn med isdansen och börjar piruetter mitt på isen, insåg mina föräldrar att det kanske får nog med testandet för ett tag. För oss så var det få saker som utmärkte Sverige lika mycket som jämställdhet. Och låt ingen lura dig. Jämställdhet är inte främst vad du gör i sängkammaren. Det är inte var eller med vad du jobbar eller vilka hobbys du har. Jämställdhet är i grunden en mycket enkel princip. Det handlar om att få göra vad man vill, med vem man vill och ha rätten att bli älskad och respekterad för det. För oss fanns det ingen som sa jämställdhet som när folk från samhällets alla skikt och alla kön var blandade på skolor, arbetsplatser, offentliga utrymmen och i maktens alla korridorer. Men framför det, långt framför det, kanske framför allt, så finns det inget som säger jämställdhet som när du passerar en idrottsanläggning fylld med skrikande, springande, glada tjejer. Om det finns någon gemensam nämnare mellan de länder som man de senaste åren har tenderat att fly ifrån, som mitt hemland, och det länder som man flyr till, som Sverige, så är det kanske just det. Där vi kommer från får våra syror inte längre skjuta boll. De nominerade är... Efter 2021 är Tove Alexandersson regerande världsmästarinna i 4 sporter. Tidigt på året tog hon guld, silver och brons på VM i skidalpinism. Under VM i orientering blev hon första orienterare någonsin att ta guld i samtliga 5 discipliner. Orienteringens obestridliga drottning avslutade säsongen med att ta sin 7:e raka världscupseger. Hon spurtar hem det här och denna fantastiska säsong. Anna Bäst har en säsong i världsklass bakom sig med 1 guld och 1 silver på världskuppen i paracykel och 2 guld på VM. Slutligen krönte hon säsongen med 2 silver på Paralympics i Tokyo. Isabelle Haak tog sitt Vakif Bank till Champions League-final där det till slut blev en andra plats. Vakif Bank vann turkiska ligan och Isabelle blev vald till ligans mest värdefulla spelare. Och som självklar ledare för det svenska landslaget förde hon Sverige från en 34:e plats i rankingen till en historisk 5:e plats i EM.
tala nog om henne. Hon är en klass för sig och är en av Sveriges stora idrottsstjärnor just nu. En skada om inte ett gjorde Sandra Näslunds försäsong. Men på VM på hemmaplan i Idre var hon tillbaka och tog karriärens andra VM-guld. På säsongens resterande fyra världskupstävlingar blev det två segrar och två andra platser. Och vinnaren är Tove Alexandersson. Tove Alexandersson skrev än en gång historia när hon som första orienterare vinner samtliga distanser under ett och samma VM. Det är världsklass det. Tove är inte på plats här ikväll men finns med oss på en länk. Hej! Tack så jättemycket. Det känns otroligt kul att få det här priset. Jag har verkligen haft ett helt fantastiskt år och framförallt är jag så oerhört tacksam över att få ha kunnat hålla på med idrott och elitidrott. Det har varit ett tufft och utmanande år för många. Kanske framförallt för barn och ungdomar. Och jag hoppas verkligen att vi elitidrottare har kunnat inspirera till att fortsätta kämpa och hålla ut och att fortsätta röra på sig och hålla på med idrott. Jag hoppas verkligen att det ska kunna bli mer normalt igen och att idrotten ska kunna fungera som vanligt och verkligen bli tillgänglig för alla igen. Tack så jättemycket!